Sändningen presenteras av Sportbladet, Sandvikens kommun, Bilmetro och Sandvik. Hela sundan och så kommer Brodén i andra våg. Oj, vilken räddning av Timfors. Och vilken yta det finns till vänster här på Kristoffer Edlund. Ser han där Martin Karlsson? Han fortsätter efter höger sidan. Bra passning mot Thomsen som kan runda allt och alla. Gör en mål. Nej, Otén kommer ut. Edlund i mål. Ja, det är en säker straff för Kristoffer. Ja, det var det. Första hörnan alltså ifrån höger. Är det Snemi drar till. Får ingen träff. Berlin då, andra läge i mål. Daniel Berlin kvitterar här i Göransson Arena och sitter den där mellan benen på Timfors. Jag tyckte han gick över axeln, ja. Får se här på reprisen. Vi håller inte med varandra idag. Nej, vi ser olika saker. Ja. Så kan det vara ibland. Ja. Vi får väl kanske ett bättre svar här på reprisen då, om inte annat. Sävström fintar höger, går vänster. Erik Sävström kommer långt. Skottet då till en räddar och får han träff på den Edlund. Bollen går i mål i alla fall. Vi har 2-1 Villa. Cirkeln har ju varit långt ifrån 100% passningsspel här inledningsvis. Har ingen frislag heller. Då kanske Edlund får ett läge här nu då. Så för Edlund och Tien kommer ut och gör sig stor. De som rusar alltså att kunna ställa om ifrån skytt ja, till att gå på. Det beror ju på liksom. Är man väldigt ointresserad och så ta. Oj, oj, oj. Vilken passning. Och har vi 3-1 och Tien kommer ut och gör en till. Kan man äda på den här första halvleken? Ja, det har ju varit långa perioder. Oj. Oj, oj, oj. Det där då. Man har det Villa Lidköping. Henriksen om inspelet. Går den fram och vilket. Och Timfors. Vilken räddning. Här då, läge. Rasmus Forslund drar till, ytterligare. 9 hörn och 1 mål hittills. Bollen kommer in. Bäling drar till, rakt upp i första kryss. Berlin kommer komma lite inglidande så här som fjärde skytt. Frågan om det är han som drar till. Oj, oj, oj. Det är Bergvall. Ja, det är ju 2 målvakter som har varit med väldigt länge det här. Båda 2, men som är väldigt, väldigt duktiga. Ja, oj, det där är bra att få den på mål faktiskt från den snäva. Oj, oj, oj. Indian på 2 meter. Det här kan bli dyrt. Läget då, Timfors står den. Oh, innan på returen också, det gör han. Indian på 2 meter. Det här kan bli dyrt. Läget då, Timfors står den. Oh, innan på returen också, det gör han. Otroligt bra Timfors att inte släppa en längre retur. Någon decimeter och så kommer ett riktigt svagt utkast direkt efter. Och ny våg för Sandviken. Forslund ytterligare en hörna, men vad gör man i Villa gånger 2? Från vänster är det Bäling nu då igen. Ja, visst är det där. Bäling. Oj, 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 igen i samma maska. Och frågan om inte med oss då när vi tyckte lite olika. Martin Karlsson har fint spelat Edlund. Edlund vinkeln utanför. Ja, snyggt gjort. Ja, det är otroligt kallt. Och nu fick man ordentligt tryck och Sävström vinner tillbaka bollen. Ska man få ett femte läge där anfallet? Och visst är det så, Jesper Eriksson! Vilken räddning åt en! Och vi sitter i per. Daniel Berlin, kaptenen. In i straffområdet. Och bollen är ju fri, blir det mål? Nu blir det mål till slut! Det blir mål till slut, man vill ha straff i Sandviken men Dennis Henriksen fortsätter. Sedlund då. Och vilken yta där till vänster han ser också där. Ska vi få spiken i kistan? Nej, Timfors sätter stopp för Lidensfors. Direkt efter, han ser ett lugn. Lugna ner det faktiskt, hade ett bra läge där. Slår istället en flippass snett inåt bakåt. Och det här kan ju bli dyrt. Edlund drar i djupet, får fram bollen också. Han är helt ren. Och jag tror inte offside, där inte. Han ser Edlund. Kristoffer Edlund gör mål. Och det är 4-3. Men Hannes Edlund på andra sidan. Han drar till kaptenen Daniel Berlin. Det är ingen hård träff men den sitter där. Matchen är slut. Sandviken vinner med 5-3 efter en ruskigt bra andra halvlek. Håller du med om det, Stefan? Ja, absolut. Man ändrar sitt försvarsspel. Man sjönk ner lite.